Hej hej! Det är fredag på Gotland den 17 april och vi har firat påsk. Jag känner mig väldigt glad att jag fick fira påsk och gå i gudstjänst. Och, ja, med tanke på de omständigheterna som är och att många kyrkor ställer in nu. Men vi får se hur framtiden ter sig. Idag ska min man och jag åka hem till en familj som inte tar sig till kyrkan för att få fira en mässa hemma hos dem. Och det känns som en fin möjlighet. Trevlig helg!